Jag är död. Vila i frid. Jag är så jävla död. Han kommer bakom mig. Han är skitsnabb. Men fan ska jag... Oh my god. Limbo, limbo. Stå där i gången och vi bara, nice. Alltså jag dog på balkongen. Jag står med jättemycket stånd. Jag var på balkongen när det blev hant. Så var jag inlåst, alltså jag var låst på balkongen. Och så sprang jag ut på balkongen, men bara okej. Okay. Jag skulle inte komma ut alltså. Nej, man är ju fast där. Ja, man kommer inte ut för den låser sig som dörren där nere. Så det är såhär, okej. Okay. Kommer i alla fall lite farlig att hålla på. Det är bara att smörja på röven och hoppas att det inte är så ont. please. Oh my god, what is that? Oh my god! What is that? Man. Nej!